ihop, ihop här under samma tak. De är nördiga, jag erkänner det. Men för det måste inte jag vara det. Vi är smarta, 1, 2, 3. Woo! Yes! Jag heter Tyra och jag är den coolaste tjejen i Norge. Och jag har inte tid med nördar och förlorare. Nördar? Jag är inte snygg i kjol, fattar ni väl? Mamma, pappa, faster, morbror, bror och syster. Rätt normala på en skala men vi som galna. För vi kom från varsitt håll men nu så ska vi bo här allihop ihop, ja. Du ser den norska familjekomedin Allihop ihop här på SVT Barn.